News can be seen for Stephen Smith, for shining examples. Stephen Smith som är yngste son till Harvey Smith, alltså en ren amatör, i varje fall amatör. Han har en son till, Robert, som är professionell. Och Harvey Smith är naturligtvis förbjuden som professionell att rida i de här olympiska tävlingarna. Stephen Smith, och där har vi ju då prins Philip, som sitter med en tysk framstående herre. Och där har Steven börjat. Den 22-årige Steven som har ridit såväl som junior som nybliven senior för det engelska laget. Men ändå Benjamin, oerfaren ur engelska ögon sett. Shining example har hans pappa ridit också. Engelsmännen, de är naturligtvis ett lag, engelska laget, som möjligen, jag säger möjligen, kan hota amerikanerna. På medaljplats bör de komma. Där är hans första fel. Schweizarna kan bli farliga, och där gör han ett grovt fel och hoppar alltså inte hindret utan forcerade utan sång, och då måste han hoppa om det. Då får han alltså tre fel för det. Han får alltså inte nedslag på det. Det räknas som en vägran. Det här är någonting ganska enastående. Där får vi se det i slow motion i repris hur han kommer, och hästen liksom kommer för långt ifrån och vågar inte ta språnget från, låt mig säga, 4 meter ifrån, utan tar in ett extra språng, och då är han för nära. Då stannar han. Det är mycket sällsynt. Ni ser där 7 fel. Det betyder alltså 3 fel för den här kalamiteten, ska vi väl kalla det för. Klara vattnet. Han är igång igen nu. Kan han hålla sig på 7 fel så är det bra. Och så kommer vi ihåg en sak. Att det är bara de 3 bästa ryttarnas resultat av 4 i laget som räknas. Så till gott slut så är det alltså de 3 bästa resultat som det frågar om. Han har 11 fel nu. Och hans landsman Michael Whittaker hade 8 fel. Kvar i laget är Timothy Grubb och John Whittaker. Nu på sista hindret. Och han får 19 fel. Han klarar maxtiden. Och det är ju bra gjort i alla fall. Men det var mycket trubbel för denne unge Stephen Smith. Från England. 19 false. Le résultat du numéro 167 de la grande...